Lördagens välgörenhetsgala gästades av den tidigare presidenten Barack Obama och leddes av programledaren Jimmy Kimmel. Under evenemanget inriktade sig Biden på högsta domstolen. Han hävdade att de kommande fyra åren kan innebära öppningar som kan leda till utnämningen av flera konservativa domare om den tidigare presidenten Trump blir omvald. Presidenten kommenterade att högsta domstolen aldrig har varit mer ur balans än

Barbara Streisand introducerade First Lady Jill Biden medan Jason Bateman, Jack Black, Catherine Hahn och Cheryl Lee Ralph också underhöll publiken. Biden-kampanjen har försökt att öka sin finansiella krigskassa. Samtidigt finns det tecken på att Trump minskar pengagapet. Den tidigare presidenten har sett en betydande tillströmning av pengar sedan han säkrade den republikanska nomineringen i mars. Trump samlade in mer pengar än Biden för första gången i april. President Biden talade om sin administrations ekonomiska politik under evenemanget och sa ”Det fungerar”. Han kallade ekonomin för den starkaste i världen. De senaste opinionsundersökningarna har visat att ekonomin och levnadskostnaderna fortsätter att vara en nyckelfråga för väljarna. En undersökning i maj av The New York Times, Siena College och The Philadelphia Inquirer visade att mer än 50% av väljarna i fem delstater bedömde ekonomin som dålig, trots tecken på avtagande inflation och stopp för räntehöjningar.